Jag heter Mia Kulin och jag har formgivit konferensstolen Sense för Materia. Det som skiljer Sense från andra konferensstolar är att den har en mjukhet i sin form. När jag skapade konferensstolen så inspirerades jag av kläder och mode från första delen av 1800-talet. Den stilen kallas empirstilen och det som kännetecknade de kläderna det var ju ofta en hög midja på klänningarna och väck som utgick från den här höga skärningen. Konferensstolen finns i två olika utföranden. En höj- och sänkbar med snurrstativ och en med fast höjd. Båda de har hjul och man kan välja med eller utan armstöd. När jag formger då vill jag ofta in en lätthet i mina produkter. Jag vill verkligen inte att de ska kännas klumpiga. Och med Sense så är det en bra sittkomfort. Den är inte liten eller för smal, men samtidigt så vill jag att det ska kännas nätt fortfarande.